Hej välkommen! Det här är guide till Bergen på lätt svenska. Bergen är Norges andra största stad. Den ligger vid havet och är omringad av 7 berg. Bergen är känd För sina gamla trähus, vacker natur och det regniga vädret. Många turister kommer hit för att se fjordarna, bergen och den historiska stadskärnan. I Norge finns det en ovanlig telefonkiosk. Titta här. Det här är ett slags bibliotek. Du kan ta vilken bok som helst och du kan också donera böcker. Så det här är ett slags bokbyte eller bok second hand men gratis. En av de mest kända platserna är Bryggen. Här står många gamla färgglada hus längs hamnen. Husen byggdes under medeltiden när området var ett viktigt centrum för handel. Tyska köpmän arbetade här i hundratals år och handlade med fisk, spannmål och andra varor. Här finns det många kaféer, Butiker och museum i de här gamla områdena. Om du går i de smala gränderna kan du se hur människor levde för några 100 år sedan. Området Bryggen finns på Unescos världsarvslista. Inte så långt från Bryggen ligger Bergenhus fästning. Det är en av de bäst bevarade och äldsta fästningarna i Norge. Den byggdes på 1200-talet när Bergen var Norges huvudstad. Det här är Rosenkrantz-tornet, det högsta försvarstorn från 1500-talet. Och här ligger den stora stenbyggnaden Håkonshallen där kungarna hade fester, möten och andra viktiga ceremonier. De här kanonerna användes för att försvara staden mot fiender som kom från havet. Eftersom Bergen var en viktig handelsstad behövde man skydda hamnen. Idag är området runt fästningen en vacker park där människor kan promenera och vila och njuta av utsikten. Här i Bergen finns det mycket fint lokalt hantverk att köpa. Till exempel ull, tröjor, vantar, mössor som är både varma och vackra. Man kan också hitta smycken, ofta inspirerade av vikingatiden eller nordiska symboler. Dessa smycken är till exempel inspirerade av hällristningar. De är handgjorda och väldigt unika. Och så finns det trähantverk, handgjorda produkter med traditionella mönster som visar norsk kultur och historia. Man kan också köpa tavlor som både visar vackra vyer över bergen och motiv med traditionella vikingainspirerade mönster. I Bergen regnar det ganska ofta. Staden ligger nära havet och omges av höga berg, vilket gör att fuktig luft från Atlanten stannar kvar och bildar regn. Därför är Bergen en av de regnigaste städerna i Europa. Men det ger också staden en grön och vacker natur. Och när solen kommer fram kan man ibland se en regnbåge. Det är en charmig stad med trevlig atmosfär och positiva människor. Och det finns gott om troll. Här kan du också fika och smaka på klassiska norska bakverk som skolbulle och kanelbulle. Och det är det vi gjorde. Vi drack varm choklad och tittade på fantastiska utsikter. Men nu är det dags att se Bergen från höjden. Vi tar bergbanan upp till Flöjen, 320 meter över havet. En av de mest besökta platserna i Bergen är Flöjen. Du kan komma hit med bergbanan, Flöjebanan
eller komma hit till fots. Jag befinner mig nu 320 meter över havet. Utsikten är den vackraste i hela staden och många människor kommer hit varje dag för att ta bilder och promenera i naturen. Här uppe finns det skyltar som visar hur långt det är till olika platser i världen, till exempel till Nordpolen. Trots att det var molnigt var utsikten helt spektakulär. Här i Flöjen har vi hittat det här stället. Det här är ett enormt träd som har fallit ner. Och jag rekommenderar att ta bilder eller videor här, för det här är helt fantastiskt. Här uppe finns det också en plats som heter Trollskogen. Här finns massa olika roliga trollfigurer. Och här finns det också en fin lekplats för barn. Vi valde att ta stigen ner till staden för att verkligen uppleva den fantastiska naturen. En annan fin historisk byggnad är en gammal brandstation. Den här byggnaden är över 100 år gammal och har stått här länge och användes som sagt som en brandstation. Man kan ta fina bilder eller bara promenera här. Ett annat hus har stått här sedan Sverige och Norge var i union. Bergens domkyrka ligger också i centrum. Kyrkan byggdes redan på 1100-talet men har brunnit flera gånger. Kyrkan har byggts upp igen. Idag kan man se gamla målningar, vackra fönster och en stor orgel inne i kyrkan. Domkyrkan används både för gudstjänster och konserter och många människor besöker den för historien och arkitekturen. Och här ser vi en vacker väggmålning som man får tolka som man vill. Här är Sankt Jörgens kyrka som var en del av ett sjukhus för spetälska, en sjukdom som isolerade människor från samhället. Lille Lungegårdsvannet är en liten sjö. Runt sjön finns det en liten park där människor och fåglar promenerar och sitter på bänkarna. Det finns många blommor här på sommaren och runt omkring finns det flera museer. Området är ganska lugnt trots att det ligger nära centrum. Jag rekommenderar verkligen att ta en promenad runt sjön. Och så här ser sjön ut på kvällen. 10 intressanta fakta om Bergen. Bergen kallas för staden mellan de 7 bergen. Det regnar väldigt mycket i Bergen. Bergen var en gång Norges huvudstad. Bryggen är över 700 år gammal. Bergen var en viktig handelsstad. En av Norges mest kända kompositörer, Edvard Grieg, kom från Bergen. Bergen har en speciell dialekt. Bergbanan Flöjbanen är över 100 år gammal. Bergen är en viktig studentstad. Bergen är porten till fjordarna. Vi avslutar kvällen med att äta några goda vegeburgare på en vegansk restaurang. Jag älskar att upptäcka nya veganska restauranger varje gång jag reser. Och här finns det mycket att välja på. Nästa morgon beger vi oss till Bergens centralstation för att ta den spektakulära Bergenbanan, en av världens vackraste tågresor. Mer om det i nästa video.